Charita. Det är arvet så att det är Johanna Hultelius från Jönköping som har tagit ledningen. Och sen är det tvärstopp här för två bilar. Ja, nu har ni ute och rasat traktorn i vägen igen. Och vi har Johanna Hultelius och ledningen. Det är Nathalie Pettersson från Helsingborg. Och sen har vi 1006. Det är Elin Forslöv från FNK Motala. Hur ser ni så? Fortfarande i ledningen. Och där står en tonare hur fint och hur huvudet på. Där tittade jag på lite i depån förut. Och där sitter det sådana här goda förgasar om man säger så. Kolla den jävla traktorn som står i vägen nu. Han sitter ju bara för han ska se på banan, idiot. Han skulle jobba istället. Nathalie Persson, sen får vi då Elin Forslöv.